Vi är på väg till ett av Englands mest ansedda galoppstuterier. Det här stuteriet är intressant på grund av sina framgångar, men framförallt för att ägarinnan faktiskt är svenska. Välkomna till Landwade Stud i Newmarket i östra England. Själv heter jag Kirsten Rausing. Jag har varit här i många år, sedan 1980. Och hit kom jag efter att ha arbetat inom fullblodsaveln i bland annat Irland och i Frankrike. Nu har jag tre stuterier, varav två här i Newmarket och ett på Irland. Min farfar Ruben Rausing hade en gård, Simontorp, vid Blentarp i Skåne. Och när jag var 15 år gammal så hade min farfars entusiasm för fullblodsaveln. Det var en översvallande entusiasm till att börja med. Så att redan på några år så hade han köpt till sig ungefär 20 stycken ston. Och vi hade två hingstar. Det var en ganska stor rörelse vi hade. Och rörelsen gick med ordentlig förlust. Jag minns att det gick med 100 000 kronors förlust. Min farfar beslöt att så här kunde det inte fortsätta. Han ville dessutom flytta till Italien, vilket han också gjorde. Och som farväl replik till mig så säger han att du får i uppdrag att sälja allting. Och går det inte att sälja dem så får de avlivas. Och jag var som sagt skolflicka. För mig var det ju ett övermäktigt uppdrag måste jag säga. Jag tiggde och bad att jag skulle få 2 år av honom för att få rörelsen att åtminstone gå ihop. Han ringde mig då och sa att ja, jag har kommit fram till detta. Att kan du klara detta på 1 år så ska du få fortsätta med detta. Och det var en tuff och hård uppgift, men jag lyckades på 1 år få ner förlusterna med 99%, vilket jag var ganska stolt över, så att vi förlorade bara 1000 kronor nästa år. 1977 hade Kirsten ingenting mer att bevisa på Simontorp, vars verksamhet var en succé som osannolikt nog hade producerat vinnare inte bara i skandinaviska storlopp utan i 8 länder världen över. 1980 kände hon sig mogen att slå upp egna portar. Då skaffade hon Landwade Stud. Idag en stor verksamhet med 2 filialer, fölmärar, unghästar och framgångsrika tävlingsgaloppörer. Jag vågar påstå att min rörelse har redan från allra första början varit självfinansierande. Och jag hade när jag började naturligtvis väldigt begränsade resurser och arbetade i princip för banken som då ägde stuteriet i ett par år. Och jag har vuxit från 150 svenska tunnland till 1000 och från 3 anställda till 35 anställda. Men allt är självgenererande. Mitt avelsarbete och mina auktionsresultat har i princip betalt och för all expansion. No dogs can come. Släpp inte ut hundarna. Hur svensk betraktar du dig själv med tanke på att du faktiskt bor i England och har gjort så väldigt länge? Jag kanske, om jag ska vara riktigt ärlig och svara på denna fråga, så känner jag mig kanske mest av allt som en skåning